tog emot och hyllade sina hockeyhjältar på torget i Gävle. Julen varar en till påska och där är vi nu, här i TV-sportens sändningstider under helgen. Påskafton i TV2 klockan 20, Gothenburg Horse Show. På påskdagen i kanal 1 klockan 17, V65 Trav. 19.50 i TV2, ett sportnytt. Och sen i kanal 1 klockan 23.10, Gothenburg Horse Show igen. Annandag påsk i TV2 klockan 16.30, mer hästhoppning. Och sen en sportspegel i TV2 klockan 20.50. Eftersom det inte är något sportnytt imorgon på långfredagen och ingenting på påskafton heller, fast det är ju hästar som hoppar på påskafton, men inget sportnytt. Och därför så vill vi på sportnyttredaktionen passa på att redan ikväll säga god... Nej, förlåt. Glad påsk. Hej då! Vem är snabbast i pallet och rappast i truten? Strax får vi svaret när vältalare från Karolinska institutet och Chalmers tekniska högskola tävlar mot varandra. Åh, hör ni min röst när jag ropar? Åh, vakanter! Nu kan ni avnjuta den i Sveriges Television, kanal 1, långfredag. Bakanterna, ett unikt och laddat musikdrama i regi av Ingmar Bergman med musik av Daniel Börts. Varmer matten du, vind honom, säger jag! Vad säger du? Vad gör du? Vet du vem du är? Hältes föda någon är. Besatta var ni! Hela stan var back och slusig! Amos! Har vi vändet mot oss? Nu förstår jag! Ni kränkte honom! Ni förnekade hans gudom! I morgon långfredag 21.05. Eva Bäckman får besök av bland andra Bodil Malmsten, Keve Hjelm och den uppmärksammade konstnären Bill Viola i morgon i nästa Nybroplan klockan 20. Sist i morgon kväll, en riktig gangsterfilm med Bob Hoskins i huvudrollen, den blodiga långfredagen 23 och 25.